Ni har kommit till konstföreningen Aura och vi har ju varit i det här huset i snart 92 år. Sedan 1928 så har vi fått låna det här huset av Lunds kommun som äger det. Så det är ett gammalt hus, Lunds äldsta profana hus. Konstföreningen Aura startade ju som för att på något sätt liksom förmedla samtidskonst. Och då fick de ju det här huset i Lunds kommun för att det egentligen skulle ju bli ett konstmuseum här i Lund. Så tanken med Aura är ju att väcka nyfikenhet kring samtidskonsten. Att vara en delaktig i den. Det här är en utställning av Olle Dahl och han är medlem då i vår konstnärsgrupp. Så Olle har varit med i den här konstnärsgruppen sedan 80-talet. Och det här är hans tredje gång han ställer ut här. Så det är så spännande att få tillbaka en konstnär som känner till byggnaden, som är verksam i Lund. Lund är hans bas. Och som verkligen kan jobba platsspecifikt med huset. Och han är ju fantastisk på att på något sätt ta ett objekt, till exempel arkitektur eller hus, och reducera ner det och liksom koncentrera blicken. Alltså att han tar vardagliga föremål och på något sätt gör så att man ser det på ett annat sätt. Och vi har ju öppet som vanligt, men det är alltid gratis entré och alltid kostnadsfria visningar. Just för att det är så viktigt att det här pedagogiska programmet kring utställningarna, att man kan få mer kött på benen om konstnären. Konstföreningen Aura, alla kan vara med, tänker jag. Och vi vill ju alltid nå ut till så många som möjligt. Du kommer hit och blir medlem och liksom det, man kan vara väldigt delaktig och engagera sig i föreningen. Det är en förening som inte hade funnits, en verksamhet som inte funnits om det inte var för hjälp av det ideella civilsamhället.